Jag tycker det här är en jättestor dag för oss. Största i svenska cricket-historia. Att Stockholm City och Stockholm är ju värd, och Stockholm och Svenska Cricketförbundet är värd för en så stor turnering som vi aldrig skulle kunna få, eller vi hade aldrig tänkt att vi skulle få en sån turnering i Stockholm. Och det här betyder jättemycket för oss. Även grannländer är förvånade över det, att hur kommer det sig att vi har fått det och inte dem. Det har gått jättebra för oss som ett lag, som när vi hade första matchen på Gärdet i onsdags, så vann vi redan första matchen mot en av turneringsfavoriter, och då var det Spanien. Vi vann denna matchen, och andra matchen, det var då det började regna. Så det gick ingen bra i andra matchen på grund av regn, att man springer fram och tillbaka hela tiden, och det påverkade hela matchen, och vi förlorade mot Tyskland. Men vi har fortfarande tre matcher kvar mot Israel, Gibraltar och Isle of Man. Och vinner vi de här tre, så går vi vidare till division 1. Vi känner oss överstolta. Jag kan inte beskriva de här känslorna i några ord. Vi är jättelyckliga, vi är glada, vi är stolta över Stockholm, vi är stolta över Sverige, och vi är stolta över vår idrott. Vi tror att vi har uppnått vår mål, och det här är bara början. Det här är egentligen bara början för cricket i Sverige, och vi snart kommer vi se cricket på världskarta också, och Sverige kommer finnas på världskarta, en av de bästa cricketländer.